Hej och välkomna till ett 3S-special kan vi kalla det, där vi tänker oss att vi pratar om de båda elitloppsförsöken. Det kan man ju inte prata nog om, så att, vi tycker att det är värt att köra ett extra tugg här. Med mig har jag Rickard Hjellström. Tja Rickard. Tjena Fredrik. Tjena. Kul att prata lite elitloppsförsök. Ja, det är ju bara en gång om året man får chansen, det tänkte jag säga. I alla fall när själva stappkisten är klar. Ja, och det är konstigt att det är bara 8 hästar och man tycker att det ska vara lite så här, ja, men givet hur det blir kört, för det är hästar man kan och så här. Men nej, det finns många utvägar när det är så många bra hästar och med i loppen. Ja, det är ju så. Det är ju väldigt, ja, det kan ju hända. Man har ett scenario som man tror på i första hand, men... Man vet vad som krävs väldigt lite för att det ska gå utanför det och det händer något helt annat. Ja, för det är faktiskt det som är. Det är så otroligt bra hästar och man vet ungefär hur bra de är. Men när det är så pass hårt och tuffa lopp så krävs det väldigt lite för att man kanske ska förlora loppet helt. Jag menar, schabblar man lite ett steg från start och tappar en, två positioner, då kan det vara direkt avgörande från att man vinner till att man inte ens går till final. Ja, det är ju så. Och sen en faktor till är ju att ja, det är en hel del kuskar som kommer hit som inte brukar köra här och möta våra svenska kuskar alltid. Så att det kittlar ju lite extra, till exempel att Dexter Dunn dyker upp här i elitloppet. Vi kan köra det första försöket där han är med och kör. Om vi kollar på det. Don Fanucci-Sett drog ju kanske det bästa spåret här. Eller vad säger du? Var det bra med spår 1 för Don Fanucci-Sett? Det måste jag säga att det var. Det är ju, ja, han är ju väldigt startsnabb och har ju spetsat från innerspår. Men nu säger någon också att det blev galopp från innerspår i elitloppsfinalen i fjol. Och det blev det ju. Men de hade ju rätt så bra förklaringar till det efteråt. Jag tror att de var lite för självsäkra där, lät det som den gången. Jag kommer ihåg det eftersnacket där. Så att, sen har han ju tagit ledningen från spår 1 och vunnit det. Och han är ju egentligen travsäker, så att... Nej, spår 1, det tror jag att de var väldigt nöjda med. Dessutom att ha till exempel 2 Önas Prins på utsidan där. Ja, de fick ju snabb revansch där också med Don Fanucci där i Hugo Åbergs, han hade spår 1 och har ledning där, som du säger där. Så att, det är skönt att veta sig inför år att man ändå har haft det läget en gång till i världseliten och klarat det. Men ska han vara, är han liksom given liksom vinnare här Don Fanucci sett i försök 1, tycker du? Efter spårlottningen? Ja, det... Han ska väl ses med en väldigt bra chans att kunna ta hem det här, framförallt om man håller ledningen. Och det tror ju vi att han gör. Vi har en som spetsfavorit. Och ja, därifrån är det hästen att besegra helt enkelt. I fjol vann ju inget av försöken eller finalen från ledningen. Det var tufft, men då var det kyla i luften. Det var ju väldigt kallt på lördag med regn. Och söndagen var det visserligen inget regn, men det var kallt i luften. I år när det blir så varmt då måste han ju bli väldigt svår att slå när han kommer till ledning och lite mer självspringande banor i år, kan man tänka sig. Ja, exakt, och ja, vi pratade ju lite innan om de här loppen då, innan vi drog igång inspelningen. Jag vet att du hade ju en bra input där på 4-1 och 0 bland annat vad gäller det här med väder och så. Ja, jag tror att 1 och 0 är missynad av att det är varmare och snabbare nu. Vi kollar loppet i fjol när han gick vidare till final som 4 i försöket. Han också gick med skor. Han är ju klart sämre med skor. Men då gick det. Han tar det lugnt från start och kör tredje spår sista varvet och blir 4. Men då var det som sagt lite kallare och lite mer jobbiga förutsättningar än vad det är i år. Och jag tror att om Barriär tror att han ska kunna köra på samma sätt i år, när det är 25-30 plus och sol och en snabb bana, då tror jag att han har inte illa ut. Jag tror att han har svårt att få ta sig till final då med skor faktiskt. Ja, det är ju en väldigt intressant faktor att tänka på faktiskt, att man dessutom då inte tänker optimera och köra barfota i försöker, utan just spara hovarna och köra med skor. Ja, och eftersom det gick, man tänker sig, jag vet inte exakt hur Anton är bara jag tänker, men eftersom det gick i fjol så kan man tänka sig att man är självsäker och tänker att det går nog bra i år också och kör lite likadant, så tar vi dem i finalen sen med barfota och så här. Men nej, jag tror att det kommer vara lite snabbare förutsättningar i år, vilket inte kommer gynna en etonant med skor i alla fall. Nej, vad tror vi Per Nordström tänker då från start med 2 Önas Prins där nu? Han har ju matchat mot det här loppet under en längre tid och Önas Prins lär ju vara i absolut toppslag, som Nordström säger här nu att han ska vara. Och det får man ju tro, för Nordström brukar ju faktiskt, ja, han brukar ju lyckas och pricka det med den här hästen. Vad tror du han funderar på från start här?
Ja, både hästen och han själv verkar vara i absolut toppform här. Och jag pratade med han i början på veckan här och han var ju tydlig med att det kommer bli full laddning från start. Han säger också att Don van Nutterset är ju en bra rygg. Men man kan inte vika ner sig direkt innan alltså, när bilen släpper, utan han kommer köra in mot första sväng och ladda och se vad som händer. Som jag var inne på innan också, det räcker med Don van Nutterset kanske tajma lite fel i steget. Det kan vara avgörande för att kanske två kommer förbi eller någon sprint tas förbi. Man vet inte vad som kan hända. Och Per Nordström har varit inne på att han laddar mot första sväng och genom första sväng. Sen får vi se om han tvingas gå ner i rygg eller om han alltså, fattar beslutet efter det helt enkelt. Så att, jag tror inte vi kommer att se någon lugn start från Örnas sprint och bara söka sig ner mot sargen. Utan, ja, han är med för att tävla och det är år han ska vinna verkar det som. Han är bättre än någonsin. Och, ja. Per Nordström verkar inte vara rädd för någon av konkurrenterna i alla fall. Nej, precis. Är det de två givna till finalen tycker jag. Önas Prins och Don van Nutterset oavsett i alla fall. Precis. 1 och 2, Don van Nutterset, Önas Prins till final. Vilka två andra från det här hitet har vi som ska ta sig vidare till final då? Jag tror att Gomboy är given till final. Han verkar både stark, han tål att gå i spåren, han är också väldigt speedig. Och han verkar väldigt men stabil och tillräckligt bra för att liksom ta sig till final även om han hamnar lite illa till, tror jag. Det känns väldigt bra med honom att säga att han blir en finalhäst, tycker jag. Sen, om fjärdeplatsen är lite mer ovisst. Ett och annat, som jag sa, är inte helt säker. Berensars Griff tycker jag är väldigt upp och ner. Det verkar inte helt givet att han klarar Detention Barn på bra sätt. Samma sak med Buddy Bill som svek i fjol på grund av att han inte klarar med Detention Barn. Så att det är lite frågetecken där, men... Och Stoli Show är ju väldigt snabb och stabil häst. Han har ju fördelen på det sättet att han är väldigt stabil och snabb från start och har bra spår. Så jag tror inte att man ska räkna bort honom i striden om typ fjärdeplatsen och sista finalplatsen. Där. Så att, kul, det är fyra bra hästar. Stoli Show, Etonant, Gone Boy och Brother Bills. Eller Berensars Griff och Brother Bills som jag tror kommer slåss om platserna. Måste jag säga någon av de fyra så säger han då Brother Bill, för jag tror att han är så jäkla bra. Och Magnus är skicklig taktiskt också. Så att, har man fått till det där med att han klarar Detention Barn, då tror jag han tar sista finalplatsen faktiskt. Ja, man får ju nästan någon feeling också att de kommer försöka få till det där med Detention Barn på ett annat sätt i år. Sen om man klarar det eller inte får vi se, men man kan tänka sig att det blir man försöker få till det med ett ännu bättre upplägg än vad det var förra året. Ja, vad gäller Brother Bill. Det blir varmt och snabbt och så här, som vi sa, så man ska inte underskatta heller att ha de här fina positionerna. Man ska inte underskatta Stoler Show, alltså fördelen han har av att ha ett bra spår och är snabb ut och att han kommer sitta liksom i främre träffen. Verkligen inte, det är inte lätt att ta längder alltså, när det är så varmt som det rapporteras vara under helgen. Det finns så, ju ändå på kartan om Per Nordström väljer att ligga kvar utvändigt, så kanske det är Stoler Show som kan hitta ryggledaren, och det är ju en position man gillar att ha i de här loppen. Ja, jag menar det, och då är det ju toppchanser till final, och även om Nordström ska, alltså Dexter Dunn, jag vet inte hur han är, men de brukar vara lite tuffa kuskarna som kommer från liksom andra länder och USA och så här, och de kommer ju hit och långt för att vara med, så att han kommer nog köra med små marginaler om det behövs liksom, och vara lite tuff, så att han kommer nog kunna bråka till sig en bra position, och det är som sagt, det ska aldrig underskattas. Ska vi sammanfatta det, så har vi väl sagt det redan, men att ett Don van Nutterset tycker vi väl ändå har en bra chans att vinna sitt försök, och att två Önas Prins också är den som borde gå vidare, men mer öppet bakom där, vem som tar tredje, fjärde platsen. Absolut, och på V71-spelet, om man ska prata om tre och någon spikförslag, så tycker jag ändå att Don van Nutterset i försöket här är en bra spik. Önas Prins ska ju ändå gå med bakskor också i försöket, spar ju bakhovarna till finalen och spar ryktusar till finalen, så att jag tycker ändå att det på förhand ser ut som en bra chans för Don van Nutterset att vinna det här försöket. Så att, om bör man en spik, så tycker jag det kan vara en potentiell sån. Och så har vi lite chans då på ett och nånt helt enkelt. Yes, kan man säga. Yes. Ska vi gå vidare till nästa elitloppsförsök då? Jag har tagit av det första där. Så, ja, det här blir ju spännande också. Och sista hästen in i elitloppet blev Best of Dream Trio. Mm. Och lottningen blev spår 1. Tror du att det var mungipen uppåt på Erik Killing och Kim Eriksson efter den spårlottningen? Det var nog verkligen mungiperna uppåt där, optimalt. Får säga att Mr. Hercules och Ultion Face var ju också de två av de sista in, och de fick spår 2-3. Eller de där tre kanske var de sista. Usain Tull var ju också
som är med här. De fyra var de fyra sista in. Han med samma försök här. Men Kim Eriksson, Adrian Colgjini och Santtu Raitala där. Som får köra Mr. Hercules också. Från de bästa spåren. Det var nog nöjda med. Mm. Ja, jo, verkligen. ja, det är ju startsnabba hästar såklart. Nästan hela bunten tänkte jag säga. Men Best of Dream Trio, Ultion Face, spår 1, 2. Snabba hästar. Vad tror du händer i inledningen här? Jag tror att en felfri Best of Dream Trio kan hålla ledning faktiskt 609 meter här. Det är ganska bra. Han är ju väldigt snabb i grunden när han sköter sig och funkar så här. Tidigare så har han varit otroligt snabb. Han var ju snabbare än denna sprints ut i femgångsloppet på Färjestad under påsken i fjol där. Den gången satt han fast också med rubbet bakom samma motör som vann loppet också. Men från start var han ju liksom snabbare än denna sprints till och med. Jag tror han blir svår att ta en längd på faktiskt. Och sen hur Kim tänker, svårt att veta. Det beror på kanske hur hästen känns. Men har hästen, känns han på topp och håller ledning, då är jag inte främmande för att man kör i spets också. Hästen är så bra, tror jag. Ja, det är spännande. Tror du att han kan vinna försöket mot Hail Mary och San Motör bland annat? Det tror jag faktiskt. Jag tror inte, kapacitetsmässigt tror jag inte någon kan matcha liksom San Motör sådär. Men San Motör är inte alls beroende av att vinna det här försöket. Han kanske hellre vill ha sport mitt i banan också i final, så att det är inte alls viktigt för San Motör att vinna försöket. Sen måste ju såklart man köra för bästa möjliga placering, och det är på V75 som man ska. Och San Motör är ju väldigt bra, men se att Best of Dream Trio skulle få ledning och fuska och köra 10 första tusen, då tror jag han kan bli väldigt svår att fånga. Sen så kanske Kim tänker att han släpper det ändå, elitloppsförsök, och Best of Dream Trio är ny här i de här sammanhangen, så att på rygg, ledan bakom typ Hail Mary är vi också väldigt, väldigt bra. Och kan få lite snällare lopp i försöket och sen gå för det i finalen istället. Så att, men samtidigt kan man vinna försök och få spår 2 i finalen, så är det också väldigt, såklart, väldigt skillnad från att få spår 4-5 liksom. Precis. Nej, det är ju svårt att veta där exakt hur man tänker sig i nuläget här. Men det kan ju också vara bra, och det kan ju finnas på kartan att man släpper då för att, som vi sa, då får ryggledaren som är i en bra position att ta sig vidare till final i alla fall. Ja, verkligen. Men det går lite hur man vill spänna bågen där då. Åke Svanstedt vet väl, han lär väl testa med Hail Mary i alla fall. Jag ska bli förvånad om inte han försöker överta från Kim Eriksson. Nej, 4 Hail Mary låter det ju också ruskigt bra på nu. De här intervjuerna som Daniel Redén la ut i måndags där på sin hemsida. Så ja, det låter ju som att Hail Mary kommer vara ruskigt på tårna. Ja, alltså jag gillar verkligen Hail Mary, och jag tyckte att det var fenomenal prestation i fjol. Den inte hade varit hos Daniel så himla länge inför den säsongen, och Daniel var tydlig med att hästen inte var på topp, för han hade bara haft några månader. Han hade bara gjort ett lopp innan elitloppet då, och så går han ut och är tvåa. För den här stora, tunga hästen som ofta behöver säkert mycket, mycket träning och kontinuitet i tävlandet för att bli riktigt, riktigt bra också. Så tycker jag att med tanke på det så var det en otrolig säsong han levererade Hail Mary i fjol. Nu har han fått många månader under vintern att träna på och bygga upp styrkan ännu mer. Och jag tycker det syns tydligt här nu för Dan att han är bättre än någonsin Hail Mary. Han visar också när han sprang nytt rekord sist där i Meadow Rose lopp 9-1 med öppet urlag, fast bomull och fortsatt tung balans i fram och sådär. Så att, ja, det kommer bli jävligt kul att se vad Hail Mary kan prestera i år. De skulle väl testa ryktussar i måndags där på han stod i intervjuerna, men det gick inte. Man var så... Räknat att de satt i bomull och tog bort huvan så blev man för pigg nästan. Så att, det verkar finnas extra växlar där, och även balansen har ju Daniel... Verkar viskas om att han kanske är redo för att lättas i år när han är bättre än någonsin. Och 7 år nu. Han har gått med tung balans i fram hela livet. Så att, kanske inte vi bara fått runt om, men man kanske ändå kan lätta lite. Ta bort någon boots eller något sånt där. Eller köra lite lättare skor. Han har ju tunga skor plus boots ofta i fram. Sådana ändringar på hästarna här på den här nivån som redan springer 9-8 tider. Liksom. Kan man göra ändringar, liksom förbättringar på det, så är det ju såklart väldigt intressant. Man får 2 lopp i kroppen också jämfört med i fjol där, så att nej, jag tror att det kommer vara en ruggigt intressant med Åke Svanstedt också som kör det. Ja, det blir spännande. Men nu har vi ju inte pratat om Sexon Motör någonting. Han är väl redan uppratat på många andra ställen, men det är klart att vi måste ju nämna han också här, så att folk inte tror att det handlar om något chas på honom eller så, utan det är väl bara att han är ju så jäkla bra, så att det är inget förvånande om han, även om, som du sa där, att han inte behöver vinna försöket, så
är det ju inte så att man blir förvånad om man gör det ändå, för han är ju så också så jäkla bra och så jäkla snabb också. Och han accelererar så att han är grym, han är ja, det är liksom en annan ras, Samotör och kanske Francesco Setta. Alltså det finns det hästar som är elitloppshästar och Prix d'Amérique-hästar, men jag tror Samotör och är det liksom en nivå till. Han är den nivån på hästar som kan vinna Prix d'Amérique och elitloppet på eget sätt. Hästar som vi har sett några senaste åren här med Bolligue, Ready Cash, Faisan Bourbon på den nivån. De är liksom en nivå till på något sätt. Jag tror Samotör är en nivå till. Jag tror det enda som stoppar honom från att vinna elitloppet i år är galopp eller att han inte klarar av att gå två hit samma dag. Löser man det och sköter sig och klarar det, då tror jag ingen kan stoppa honom rent kapacitetsmässigt faktiskt. Så att... Nej, jag instämmer i det helt enkelt. Så att, ja, nej, vi har ju i alla fall nämnt honom här också i ja. Det är såklart den som vi båda kanske tror är den som ändå vinner elitloppet då, om vi ska nämna någon i dagsläget. Och de tre är ju finalgivna tycker jag. Best of the Trio, Hail Mary, Samotör. Men en intressant häst är ju 5 Honeck här nu som kommer till Sverige och ska tävla på 1000 meters banor på kort distans där. Det är ju väldigt intressant. Dessutom ska man ju köra med amerikansk vagn här, och det har man ju testat i träning också på och det har ju tydligen fungerat väldigt bra enligt rapporterna, så att den där hästen är ju... Ja, det blir en liten outsider-betonad häst får man säga i elitloppet. Ja, jag tycker egentligen att han kanske är den givna finalhästen också här. Det enda som kan, tror jag, kan hända som gör att han får svårt att ta en finalplats, det skulle vara om Best of Dream Trio kör ledning och Adrian Colgjini hittar ryggledaren där bakom Ultion Face direkt. Och från ryggledaren, om Best of Dream Trio sen håller bra, att Adrian kan lyfta med från ryggledaren till en fjärde plats. För som jag har sagt, det är snabbt, varmt och man ska inte underskatta positioner. Så att Ultion Face från ryggledaren och Honeck i tredje ytter, då tror jag nästan att han kan få svårt liksom att ta finalplatsen från Ultion Face. Men hästmässigt annars, om det blir lite tempo på loppet och sådär, då tycker jag Honeck ändå är den givna liksom, finalhästen. Efter Better in Trio, Hail Mary Samotör. Och sen har vi ju 3 deltagare till då, 3 Mr. Hercules, 7 Vivid Vice Ass och 8 Usain Tull i loppet. Det är klart, en fjärde plats kan man ju alltid ta lite och sådär, men vi tror mindre på dem som finaldeltagare helt enkelt. Ja, det är Vivid Vice Ass som har kunnat detta att göra det från spår 7. Han har gjort det tidigare och varit final nu 2 senaste åren här, så att han är ju bra nog absolut, men det blir inte lättare för varje år och... Som vi också har sagt flera gånger nu, att på 7 när det är så här troligtvis snabba förutsättningar är inte lätt. Så jag tror att han får svårt faktiskt att slå både Ultion Face och Honeck där. Faktiskt. Ja. Ja, det är bra. Det ska vi sammanfatta där. Så är det väl helt enkelt att ett Best of Dream Trio kanske en lite roliga skrällen i loppet. Då, för han där ju blir klart mindre betrodd än vad hästar som Hail Mary och San Motör blir här i försöket i alla fall. Ja, absolut. Jag tycker vi har i 3S-anda så tycker jag nästan vi har ringat in det med lite spiken på Don Fanucci, chasade liksom etonant, och det här loppet kanske, även fast Samotör är så bra, så kanske det är ett litet skrälllopp eller garderingslopp då, eftersom att vinna försöket betyder inte allt för Samotör. Han behöver inte beroende av några bra spår i finalen sådär, så att kanske värt att gardera här vid V73 andra elitloppsförsöket. Ja, nej, men det är väl härligt. Ska vi avrunda där då med också att säga att har en slutgiltig elitloppsvinnare, så säger jag ju 6 Samotör, och du var väl inne på samma linje. Ja, det är allt det här bara med 2 hit och sådär, och klarar han inte det, då är jag väldigt spänd på att se Hail Mary faktiskt, om han gör till lite småningar och sådär, så. Och han vet vi ju går 2 hit samma dag också efter han var 2 i fjol där. Så att Samotör, annars vet man inte, tror man att han inte kommer sköta sig eller klara 2 hit, så är det Hail Mary. Så det är en stor chans att elitloppsvinnaren finns i det andra försöket alltså. Exakt. Så är det. Ja, men härligt surr om elitloppet här nu då, som ju går på söndag. Så att ja, vi avrundar väl här och tackar för oss och önskar er lycka till här med spelet, och njut framförallt av de fina hästarna här vi får se på Solvalla i helgen.